kan tänka mig det. Vad är det som låter? Det är jag som vet.
Det finns något intressant där också, som har lagt fram den där att fiska. Mm. Det var ja, men lite inte. Fråga. Eller hamna själv som en liten djur. Ja, just det. När den där gycken kommer. Ja. Ja, det passar väl här. Ja. Fram och hälsa på alla. Ja. Vi tittar på kåkarna. Ja. Det var ingen liten vovve. Måste man göra ibland.